Det blev en alldeles underbar sommar för kronprinsessan Victoria, 47, som tillbringade stor tid i den svenska värmen på Öland och Solidens slott. Nu har prinsessan Estelles, 12, och prins Oscars, 8, mamma återvänt till Stockholm och de kungliga pliktärna. Men den här hösten blir inte som vanligt med kunglig gala och glamour. Nej, istället drar kronprinsessan Victoria på sig arméns gröna uniform för att studera vid Försvarshögskolan. Utbildningen är en del av kronprinsessans strävan att kontinuerligt bredda sina kunskaper inför sitt framtida uppdrag som statschef, rapporterar Försvarsmakten på sin hemsida. Min ambition är nu att lägga all min kraft på officersutbildningen för att i framtiden kunna representera Sverige och Försvarsmakten på bästa sätt. Jag ser fram emot en intressant och givande studietid tillsammans med mina nya kurskamrater, säger Victoria. Tidningen Hänt Extra berättar om Victorias nya liv utan Daniel och har talat med en initierad hovkälla. Victoria ser fram emot utbildningen, hon trivs som bekant i skolbänken och är mycket vetgirig. Och tar uppgifterna på största allvar. Kungen stöttar henne helt i beslutet att inleda utbildningen, han är ju faktiskt både amiral och general. När det var dags för Victoria att börja utbildningen satt hon tillsammans med en mängd, de flesta hälften så unga, andra grönklädda individer. Aftonbladets ledarskribent Jonas Sima noterade kronprinsessans start på sin utbildning. Det finns något rörande och demokratiskt att se en kronprinsessa smälta in i mängden bland andra kurskamrater i likadana kamouflagekläder. Kronprinsessan Victoria kommer ha fullt upp med studierna, men med jämna mellanrum kommer hon även att synas på officiella uppdrag. Häromveckan var hon exempelvis på middag med emiren av Qatar.